Och den här gången gick det ju bra att få iväg gänget, och det är Irene Ekelund som komfortabelt vinner det här fjärde heatet och är givetvis klar då för semifinal senare under dagen. Nu riktar vi ånyo blickarna mot höjdhoppsansatsen, för där ska då Lisa Engman göra sitt tredje hopp på fina höjden 1,87.